Jamais entendu ça, c'est innommable. D'ailleurs, ce n'est même pas de la musique, c'est tout simplement de la merde. Quelqu'un me chie dans les oreilles. Ah, devant lui. Allez, Owen. Allez. Oh, hum, des gangsters. Allez, allez. Det där är en stor katt. Det är gangsterhund. Tror du att du är gangster nu? Nej, det är gangsterhund. En katt! Gangsterkatter! Ja. Låter bättre. Tar jag nej? Vi mäter. Sätter prickar. Vad mäter ni för något? Vi mäter ett vad prickarna ska vara. Men vad gör prickarna sen då? De ska visa vad mätaren ska vara sen. Aha. Alltså en mall? Ja. En sån mall var allting ska vara? Ja. Nu ska jag gå vidare här till nästa väg. Liten buss. Ja, visst. Oj, oj, oj. Ja. Lalle. See the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. They can't ever break us down, cause we're golden. They're about to see us glow, cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, cause we're golden. Jag sitter och äter upp kameran eller? Gör du ens någonting? Nej. Nej, du är som mig. Ja. Ja, nu är jag kränkt. Är du kränkt nu? Ja, han är. Man kan köra på mig. What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.